Äntligen Ayla och rökigt. Ayla ja, men inte rökigt. Idag provar vi Bruichladdich som är en orökt whisky från Ayla. Och på samma destilleri producerar man även rökiga Port Charlotte. Och jätterökiga Octomore. Det kanske finns några där ute som lyckades knipa Ladditen när den kom tidigare i år. Men idag blir det fokus på två andra. Det blir The Classic Lady och Ayla Barley 2010. Så den första whiskyn vi har i glaset är Ayla Barley 2010 från Bruichladdich. Det är en liten lansering på drygt 500 flaskor som dyker upp här snart. Bruichladdich är ju kända för att experimentera lite grann, och i det här fallet så har man experimenterat med 7 olika korn från lokalproducerade gårdar på ön. Vad har vi här då? Maltigt, lite läder. Mm, blommigt ska jag säga också. Ungdomlig. Ja, och lite peppar. En livlig whisky. Mm. Och orökt. The Classic Lady. Ja, helt klart en klassisk Bruichladdich som vi känner igen den. Mycket maltighet. Men vem tycker du att den är för? Den som gillar det experimentella. Mm. Det här lite spännande. Kaxigt. Lite kaxigt, ja. Tar den där pepprigheten. Mm. Lite blommigt. Och sen har den här havssältan ligger någonstans långt bak. Mm. För den nyfikna så kan du vända på flaskan, välja den femsiffriga koden och lägga in den på deras hemsida. Då kan du få reda på vilka fat bland annat disken är lägga på och hur gamla faten är. Och lite annan information, typat helt enkelt om den disken du dricker. 3 olika Bruichladdich. The Ladditen för den som var lyckligt lottad tidigare i våras. Ayla Barley 2010, den maltiga nyheten. Och The Classic Lady för dig som vill lära känna husstilen från destilleriet. Glöm inte att prenumerera på Allt om whisky. För mer läsning och tjockare tidning. Och följ oss på Facebook.